Så där. Såg på kartan att Sunne, eller Sune kanske heter, en ganska ny turfare här i Kalmar. Precis har cyklat från Red Cross, ungefär vid Giraffens köpcentrum, hela vägen ut till flyget. Det är en ganska bra bit. Bara för att ta en zon som man får behålla i 7 minuter. Tycker lite synd om Sune. Men kämpa på Sune. Vad sa du? Zone lost.